Det här är ett perfekt sätt att bevisa min djurkunskap för Vilma Kessa. Okej, okay, och hur hade du tänkt lura hit en iller? Jag lurade hit dig, eller hur? Du har rätt! Dessutom är jag expert på världens mest realistiska tecknade iller. Illy! Illen på glid! Det perfekta sättet att lura en iller är med Illys favoritmat. Pastrami på rågbröd. Okej, okay, det här maxspåret kommer leda illen rakt ner i vår fälla. Nu behöver vi bara vänta. Du vet, jag har faktiskt aldrig smakat pastrami. Inte jag heller. En liten tugga kan väl inte skada? Ja, jag kanske borde testa. Alltså, typ bara en liten bit. Jag har fattat att vi åt hela spåret. Okej, okay, jag har en annan plan. Det är en håla. Och färska fotspår. Allihop, håll ögonen öppna. Rätt hög risk för att träffa svampmonster i det här området. Du, så vad är grejen med den där masken? Trave! Jag ber om ursäkt, Vilma Kessa. Jag är säker på att vad som än fick dig att sätta på dig masken är högst personligt och att du var... Visst, jag kan berätta min historia. Kan du? Jag var 5. Fortfarande en del av människornas värld och gillade verkligen nallebjörnar. Särskilt sen Jormiel, som min abuela gav mig födelsedagspresent. Men sen tog mina föräldrar hem ostbåge, som också hade en grej för oss hit oss. Ostbåge slet sen Jormiel i små bitar. Och när jag såg hans fluffiga innandöme utspritt i vardagsrummet insåg jag för första gången att riktiga djur är vilda. Så jag bär min mask för att alltid påminna mig själv om det. Oj! Så, varför heter han ostbåge? Vad är grejen där? Kom igen, berätta allting! Det är personligt, Kelsey. Jag var helt tokig i gossedjur förut. Los ponía en un círculo alrededor y los leos libros, aunque no pudiera leer. Jag los hacía pelear. Så, i serierna är illen Illy superkär i illen Millie. Hon är en tjuvaktig odåga. Min plan, att lura hit illen med hjälp av en illen Millie-docka. Åh, söt! Men tänk om illen vill försöka fånga mer gillar pojkillrar. Bra poäng! Söt! Ingen iller. Jag tror jag vet vad problemet är. Det här är bara två slags illrar. Men världen är full av alla möjliga illrar. Ja, du har rätt. Vi borde försöka representera alla illrar. Ändå ingen iller. Vi kanske borde ha tvättat strumporna först. Vilma Kessa kommer tycka en idiot. Vem bryr sig om vad hon tycker? Om vi ska fånga en iller borde vi inte göra det på grund av vad någon annan tycker om oss. Vi borde göra det för att vi bryr oss om illrar.